Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center, nu är inomhussäsongen igång. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik. Han började sin hockeykarriär som 14-åring i Division 2 i Hofors. Han har spelat i 4 stora ligor i världen. SHL, NHL, KHL och Schweiziska ligan. Glimt Sports hockeymagasin mötte Andreas Johansson för att prata hockey på bred front. Ja, Andreas Johansson tillbaka i Karlstad. Du kan väl berätta vad du gör här och hur du lever nu för tiden. Ja, jag lever bra. Jag jobbar med hälsa, en del träning och kosta, så att nu öppnar Åsa Kaj upp ett ställe här och med det konceptet som jag har startat i Uppsala redan, så jag hjälper att kicka igång dem lite grann, så att det är kul. Hur mycket hockey, hur mycket följer du? Hockey, ja, jag följer mycket. Först och främst följer jag min son då i Färjestad J20 självklart. Sen följer jag ju självklart Färjestads A-lag. Jag längtar till NHL för det är väl det som jag tycker är roligast, för jag kommer vara i Göteborg på lördag. Sen vad har vi mer? Nej, men jag gillar ju hockey så att jag följer så mycket jag kan och hinner med. Men just nu har jag mycket tid för annat. Det har varit mycket diskussioner kring hockeyn här och fördelning av pengar och hur man ska få fram fler spelare. Om vi börjar med NHL som du kommer ju sitta med där, men vi har satt sändningar. Det är ju spelare som går över hela varje dag under sommar och vår. Och nu ser man sen när det gallras här, då hamnar de i farmarligan istället för att förstärka våran liga. Ja, det är ju det sättet som vi i Sverige ofta ser det på. Men det är ju också, man måste förstå att en spelare som åker över, den gör ju sin dröm. NHL är alltid den högsta drömmen. Det är lättare att få ett NHL-kontrakt idag än vad när jag spelade. Idag, du behöver inte ens göra en landskamp, eller du kan vara junior och du åker över och får chansen. Man satsar mycket längre på de här första rundorna, andra rundorna, ger dem mycket mer möjligheter. Förut skulle man härdas på ett annat sätt. Och då, vad är det bäst att härdas då? Ja, är det bättre att komma hem och spela i SHL, tryggt och fint och bra och kaffet står där och fikat? Jag tycker inte att det alltid är så. Ibland kan det vara bra att spela AL till exempel. Så man kan inte vara så bara svart och vit att man säger ja, men då ska man spela i Sverige och fylla våran liga. Ja, men då får vi göra våran liga attraktiva i så fall. Det där är det som allting är marknaden. Marknaden styr. Hur man pratar med spelarna där borta. För att det är ju trots allt så att klubbarna här i Sverige vill ha tillbaka spelarna hit om de inte tar plats. Ja. Och, har det blivit tuffare där? När du skriver på det här rookie-kontraktet, då är du deras spelare och det är de som bestämmer i alla lägen. Jag tycker NHL verkar, och jag verkar svenska klubbarna och NHL ha en bättre överenskommelse där. Jag tror att NHL-klubbarna ofta idag också tycker att för vissa spelare är det bättre att spela hemma då. När jag kom, då var det omöjligt. Antingen spelar du där och du är hem, då var kontraktet brutet. Så att idag ser man ju ett antal spelare som inte färgar, kommer hem, spelar i Sverige och sen kommer de över något år eller år senare. Så att jag tror att dialogen är bättre utan att veta exakt. Jag tänker på Peter Forsberg som väntar, Zäta som ger sig nu, som gav sig nu, som också en suverän hockeyspelare. De väntar ju lite hemma och blir stjärnor och ja, men dominanta drivande spelare. På den tiden, det var lika med mig. Jag var erbjuden kontrakt av Islanders 2 år innan och över spela farmarligan. Men det var så här då. De sa nästan att du skulle spela ett VM innan du var redo för NHL. Det var det. Och då är man ju oftast kanske 23-22 år innan man har gjort ett VM för de allra flesta. Det är i och för sig tidigt också. Så att, men då var det en oskriven regel att nej, men du ska vara bra i landslaget. Först ska du vara bra i SHL, elitserien. Sen ska du vara bra ledande landslaget. Och då är du redo för NHL. Idag, jag menar, Bratt, allsvenskan rakt in i NHL. Det finns, jag kan dra upp många exempel som helst. För sanningen är att det har blivit enklare att slå sig in i NHL. För karaktärerna är lite borta. Alla åker skridskor. Spelet öppnar upp så mycket mer. Det är inte så mycket tacklingar. Du blir inte prövad på samma sätt. Lagen har en budget. Alltså ett lönetak som man måste. Du måste få in de unga spelarna i taket någonstans. Så att det är lite annorlunda. Jag säger inte att det var bättre på min tid. För spelarna är mycket snabbare och mer vältränade. Men jag tycker inte... Det är inga poliser på plan. Nej, jag tycker inte systemet är bättre. Karaktär. Och det är därför det är halvfullt i SHL. Det är för få karaktärer. Varför var det fullt i Färjestad i fjol? Kommer inte vara det i år. För Dick Axelsson var med.
Vad säger de svensk hockey om vi tittar ungdomssidan först? Vi är ju fantastiska på att ta fram unga spelare. Vi är ju världsledande. Förbundet har gjort en fantastisk grej för att, vad kan det vara nu? Jag vet inte, många år sedan när man gjorde den här pärmen eller dokumenten om hur man ska träna, leva, gå rakare på mål, stopp och start. Alltså, man har varit väldigt bra det att utveckla spelet. Och det är förbundet som satt den nivån för ett antal år sedan. Och det har ju klubbarna, de flesta klubbarna har ju anammat det. Och då kommer det väldigt mycket, eftersom man har en hockeykultur i landet, då kommer det spelare som får lära sig det tidigt. Och därför blir de så bra. Så det har blivit att Nordamerika tittar ju mer på våra unga spelare. Framförallt då backsensationen. Jag kan ta 0-0-gruppen som fantastiskt med Dahlin och Bokvist och Rasmus Sandin i Toronto nu. Filip Johansson. Alltså, alla de här kommer bli NHL-stjärnor. Och det är för att vi har så bra system. Varför har inte Tjeckien lika bra? För det är ju samma tradition. Du har ju varit där och träffat Jagers. Och du har lite koll på tjeckisk hockey som ett exempel. Absolut. Och när Lehner blev manager där för hockeyn, då tittade han mycket på svenska modellen. Framförallt gjorde han ju om då på Tjeckiens A-landslag. De började spela mer frejdigt. Jag blir lite chockad när jag sitter och lyssnar på landskamper typ på SVT när de säger att det är typiska tjeckiska kontringsspel. Nej, men titta på matchen. De ligger på att checka nu. De spelar inget kontringsspel längre. De spelar som Sverige. De vill spela som Sverige. När man vågar ligga högt uppe, sätta press på puckförande och så vidare. Men jag tror att det tar, man kan inte bygga upp en tradition eller kultur på ett eller två år. Det tar mycket, mycket längre. Vi tittar på SHL här då, och det har ju varit oerhört mycket prat här. Det har ju blivit mer pengar i SHL från 27 till 45 om jag inte är riktigt fel påläst här. Och vad säger du om fördelning där? Hur tänker du? Fördelning mellan elitserie eller SHL och allsvenska till exempel, det du menar? Ja. Division 1, hockeyn är stort. Jag tycker att det är en väldigt komplex fråga. Det är ett jäkla tråkigt svar. Men om jag ska tycka någonting så tycker jag att vi är för litet land för att tro att vi ska vara på ett 20-lag i SHL. Det står jag fast vid. Då kommer kvaliteten bli riktigt dålig. Det är bara att titta på vilka lag som har jobbet år ut och år in. Som åker jojo upp i Leksand till exempel. Upp, ner. Det är för tufft. Det är för tufft för att se det så enkelt. Ska man stänga ligan? Det är jag inte riktigt säker på. Det är ju inte Sverige riktigt. Nej, vi gillar ju inte förändring. Vi blir ofta rädda av förändring. Men jag tror inte att vi ska stänga den heller. Men vi måste hitta på någonting annat. Systemet är bra idag. Vi frodar ju, som jag sa, mer spelare än någonsin. Det är en otroligt bra liga. Alltså, vi har arenor som är fantastiska. Men skulle jag personligen göra någonting, då skulle jag göra något mer för fanserna, för att jag tycker inte att underhållningen är tillräckligt bra. Det är min bestämda, det har jag sagt sedan jag kom hem från USA. Man glömmer bort fanserna i Sverige. Och jag håller med dig där, och jag tänker på det här som man kanske ser på Färjestad till exempel, att man laddar jättehårt för en Karlskrona-match lördag kanske. Det är Lob man hänger upp i vepar om. Men så glömmer man Djurgården på tisdagen eller på torsdagen före där. Och det här med rivalitet, hur är det? Du som har varit med och spelat i New York till exempel, Rangers, Islanders. Hur orkar man hålla rivaliteten igång? För den är ju viktig. Där möter man ju varandra inom divisionen 6 gånger. Så spelar man i Rangers där jag spelade, och jag spelar Islanders också. Då möter man Rangers 6 gånger, New Jersey 6 gånger. Så varför ska man inte i Färjestad och Frölunda kunna möta varandra 6 gånger? Eller Färjestad och HV, HV Frölunda, Rögle Malmö, Skellefteå Luleå. Det är klart att det går. Någon måste bara bestämma att... Är det att vi skulle ha mer derbyn eller mer... Ja, mer derbyn. Mycket Malmö-Rögle och... Ja. Kolla när Modo och Björklöven möter varandra i Allsvenskan. Det går inte att få biljetter. De skulle kunna sälja 12 000 biljetter, båda arenorna. Ja, och det är varje gång de möts. Så att, kan de mötas 5 eller 6 gånger? Ja, tänk pengarna. Tänk bara på ekonomin för de två klubbarna. Ibland är vi lite för styrda över som det alltid har varit i det här landet, och därför utvecklas vi inte alltid. Men hur ser du på fördelningen då? Tycker du att det ska släppas ner lite i systemet? Eller du är ju från Hofors själv där, och hockey måste ju leva. Jag får den känslan, när jag växte upp så hade vi anledning till hockey här i stan, och alla testar ju, och då blir man morgondagens konsument kanske. Mm. Men
för den saken skulle samhället, att mer ja. Hockeyspelare? Samhället har förändrats otroligt mycket. Vad man än gör idag så konkurrerar man med så otroligt mycket mer. Tiden är knappare för föräldrar och barn och allting. Så hockeyn måste göra någonting för att attrahera mer ungdomar. Självklart. Det har också blivit ett lite sånt där snack att det har blivit en dyr sport. Och det är klart att den är dyrare än fotboll säkert, men den är ju inte dyrare än hästhoppning och konståkning till exempel, om du börjar syna. Så att, jag tror att den har en lite felaktigt rykte att det är en dyr sport. Men sen vad man exakt ska göra med små föreningarna, det är svårt att veta. Samhället är som den är och marknaden styr. Små samhällen får det jobbigare självklart. Det jag tycker man kan göra, det är att man kanske ska ta in de här, ja, men som mig som kommer från Hofors eller Höglund som kommer från Hammarö eller någonting, att involvera, att kanske att förstå Färjestad, Färjestad till exempel, som har sina spelare som kommer från små orter, att de kanske hjälper till och placerar ut Pelle Pressberg och Peter Nordström står i Munkfors på en, och det är Färjestad som tar det ansvar över det. Skicka Högga till Hammarö liksom i länet här, och så gör Brynäs likadant med Dakell och till Valbo. Foppa. Ja, men du väcker intresse. Ja, men för att du måste ha förebilder. Mm. Och jag tror att man där har man faktiskt ett ansvar, och det är liksom som jag kan säga till mig själv, jag har alltid tagit mig tid med ungdomar, jag åker på hockeyskolor och sådär, och alltså, man hör ju skräckexempel ibland, så här, killarna åker inte, de ska betalt för att de ska komma allting. Och där tror jag klubbarna måste sätta nivån lite grann, de större klubbarna. Men annars, systemet att utbilda unga spelare, där tror du, där är Sverige bra med? Ja, vi är grymma där tror jag. Och det är ju bara att kolla, vi har ju en stark tradition, kultur. Jag tror att vi är, det är bevis på hur bra vi är. Det är ju bara att kolla på junior-VM och nu har vi vunnit 2 VM-guld i rad, stora VM, och det är klart att alla bästa spelarna inte i världen är med, men likförbannat så är det otroligt svårt att vinna ett VM-guld. Mm. Chansen är ju större att komma med i SHL än på din tid, för att nu försvinner det ju flera hundra spelare. Ja, jag tror framför allt att det är lättare än NHL, för de har gjort om sitt system så otroligt mycket. Hur lätt det är att komma in i SHL, det är svårt att veta, men man ser ju Allsvenskan. Men alla som spelar Allsvenskan idag har ju en stor chans att gå över. Ja, och det är ju bra. Och det kanske så det ska vara. Jag kan tycka att Allsvenskan har lite hög svansföring emellanåt. Vi kan inte ha två ligor som ska vara på yttersta toppen. Det funkar inte någonstans. Och min bestämda, absolut bestämda åsikt är att vi kan inte ha 20 lag eller 25 lag. Så jag tycker nog att Allsvenskan ska vara en riktigt attraktiv liga. En rolig liga. Och där kanske förbundet och SHL-klubbarna ska ta ett större ansvar och hjälpa till, samtidigt som att Allsvenskan ska sänka svansföringen lite grann och inte tro att de ska konkurrera. Det tycker jag verkligen, om vi ska hålla klassen uppe. Mm. SHL 2018-2019, Växjö-favoriter naturligtvis. Nej, inte jag tycker Växjö har en ganska trubbig forwardsida. Jag sa det innan. Växjö kommer ha svårt att göra mål. Min kusin är back där. Så jag sa det, du kommer få hålla tätt i år nu, Oliver Bom. Men det har väl visat sig också lite i början här att man har haft lite svårt att göra mål. Jag tror inte han gjorde något mål uppe i Timrå ens. Eller gjorde man ett kanske. Och det tappar Elias Pettersson. Är man för säker på att man har varit så bra tidigare så man går ner några procent här på alla sätt och tappar Elias Pettersson naturligtvis? Han går inte ersätta, nej, för han var så otroligt bra. Det är ju den bästa unga spelaren sen Peter Forsberg sen som har kommit in. Det de kommer göra om det går trubbigt några veckor till, då köper de 3-4 spelare. Mm. För de har den ekonomin, och det har de gjort varenda år. Mm. De gör det fast det inte går trubbigt. Så nu förlorar de några matcher till här när vi går in i november. Då kommer det smattra till där på forwardsidan, det är jag helt säker på. Mm. Och då ska det vara en ny hierarkiordning där som inte är så enkelt kanske? Ja, nu är ju de här Rosén och Welsh borta. Och de har ju fortfarande Red också, de här gnuggarna som leder laget. Men man har inte riktiga spetsen just nu. Jag tycker det är svårt att tippa SHL. Tycker Skellefteå ser bra tills häromdagen. Så att man vet aldrig riktigt. Färjestad, vad tänker du där? Färjestad hade gjort en fantastisk, väldigt fantastisk, jag vill överdriva. Man gjorde en bra, rolig säsong i fjol, ska jag säga. Fullt i hallen. Öppna och spela fram och tillbaka. Ja, men det var kul. Jag sa det var kul att gå på hockey i Karlstad i fjol.
Men något sätt så blev man lite platta när det väl drog ihop sig. Toppspelare som inte levererade och släppte in väldigt mycket mål. Nu i år så en hel del nya spelare som kanske inte har kommit in i rollerna än. Alltså på forwardsidan tänker jag på några stycken som försöker säkert hitta sin plats, som inte har varit i en sån här förening. Men ja, man har en prövning. Jag har fått en tuff start och det gäller att vinna några matcher i rad nu innan det blir för jobbigt. Jag vet hur det kan bli när det börjar bli jobbigt. Du har ju stått i några bås, Andreas. Mm. Du har ju varit med när det blåst. Jag vet ju det, att du är ju som när du var i Modo till exempel. Då är du där och låser upp på morgonen och låser på kvällen. Det kanske inte hjälper ändå. Men som en ny tränare som kommer in här, det krävs väl lite erfarenhet när det börjar blåsa på den här nivån? Ja, alltså jag... Det är inte alltid bra att stå och låsa upp och stänga heller, för man kanske tar på sig för stor kostym ibland. Man vill så mycket. Det kan nog vara caset för mig ibland att det inte alltid varit så bra. Man vill väl, men det blir inte alltid väl. Alltid när det blåser så måste du stå stadigt. Jag tror väl på något sätt att som människa att pennan står ganska stadigt. Men sen när det är 8000 på läktaren och en hel stad, det har inte de upplevt än. Och gå på att äta lunch till exempel. Ja, det vet jag. Jag sa det till någon. Jag sa det till en hockeykompis igår faktiskt, som jag är väldigt bra kompis med. Att, du vet, de här nya tränarna, de vet inte hur det är att möta vd:n i korridoren när du förlorar 5 raka och han kör ner huvudet och inte vill prata med dig. Då vet du att nu snackas det. Nu är det, och det känner man. När det går dåligt för laget, då blir man väldigt ensam som head coach. Vilka vinner alltså då? Ja... Växjö kommer ju som sagt köpa 2, 3, 4 spelare snart. Och det kommer ju vara klass på dem. Och då blir de en av favoriterna. Jag gillar Skellefteå. Jag tycker de står för någonting. Jag tycker alltid har gjort. De har spetsen. Ser intressantare ut i år än i fjol, tycker jag. Sen tycker jag att det är svårt. Jag tycker det är några lag som inte ser så vassa ut. Jag menar Luleå ser trubbiga ut. Brynäs ser trubbiga ut. Linköping har gått bra i början. Men jag tror att de kommer få en baksmälla också. Så att... Jag säger i slutändan ändå att det blir Skellefteå i år. Jag ska bara säga emot det med Skellefteå. Det är ju pratats om att de här Möller och Lindström, Jocke Lindström och Möller, att de tar så stor plats. Då, men är det svårt det där att släppa fram de yngre? Du har varit tränare och du har haft några säkra kort där och, jag har ju som aldrig fortfarande haft... är bra. Är de bra då? Alltså jag har alltid försökt att hålla det till att oavsett vad du är för ålder. Det har man ju fått lida för någon gång ibland. Men jag tycker väl att det är mest rättvist. Och du ska inte få lida bara för att du är ung, för att någon har mer erfarenhet. Men det handlar ju om vem som är bäst och vad du tror på. Jag tror att i Skellefteås fall så tror jag inte det är någon bekymmer alls. Det tror jag inte. Man har några unga bra spelare där. Man har Jonathan Berggren nu. Man har Eriksson 2-0-0 forward som kör. Man har några unga backar som man alltid får upp. Så att jag tror Skellefteå har något bra ledarskap. Det tror jag. Så sammen. Tommy är där nu och får lugna ner Bert lite när det blir hett. Liksom. Så det är nog bra. Tuff. Tommy, han är ju den gamla skolan. Han klarar motgångar. Ja, det gör han. Men Skellefteå gör någonting bra. Och jag hör mycket gott om Bert. Hans engagemang. Han har fått tagit lite steg tillbaka nu också. Ja, men han är engagerad. Det kan du aldrig... Alltså jag gillar engagemang. I Sverige får man inte riktigt sticka ut, för då det kan bli jobbigt. Men han står för det och han kör sitt race, så det ska han ha cred för. Och lördagkvällar och lite nätter kan man höra dig på Viasat här då med NHL. Vad tänker du inför NHL-säsongen? Tråkigt tänkte man väl först på sätt och vis att de skickar iväg Erik Karlsson till Ottawa. Eller från Ottawa till San Jose, men det är ju bingo för alla hockeyälskare. Ja, det är ju lite tokigt. Men det var dags med Erik, tycker jag. Helt ärligt så tror jag att både han och klubben var mätta på varandra. Hade han varit kvar tror jag inte det hade blivit något bra. Den investeringen hade inte blivit bra för Ottawa. Du har spelat i Ottawa. Hur stor är hockeyn där? Den är gigantisk. Där får man gå till mataffären 10:45 på kvällen dagen efter förlust. Han var stor där alltså. Ja. Daniel Alfredsson och han, vet du, de brukar säga att presidenten bor ju i Ottawa, kanadenska. Han är den enda som är mer känd än kaptenen i Ottawa Senators. Ja, jag tycker det är bra att han bytte. Jag tror att han kan få en boost där nere. Kul att se han och Burns i samma lag. Ska båda spela första PPA, så måste det ju bli. Annars blir det en hierarkifråga, absolut. Elias Pettersson, Vancouver. Ytterligare en jätteintressant kille. Du sa ju tidigare här att den där är
Ja, jag såg han när han var 15 år första gången, för jag coachade brorsan Emil i Modo som också är där borta. Alltså, och jag sa till Emil, du är bra, hur är brorsan? Ja, brorsan är mycket bättre, sa han. Okej, för jag tyckte Emil var grym. Nej, den här killen, han har ju det här, han är inte bara talangfull, han tävlar. Tävlar hela tiden. Pucken är där, han försöker alltid vara först. Och så har han tekniken och skillsen på det. Du vet, då blir du en stjärna. Och så har han stått på någon skottramp oerhört mycket. Det såg man ju i slutspelet och i fjol hur han helt plötsligt kunde skjuta direktskott från alla olika vinklar och gjorde mål. Och, så att, den har ju drivet, han har talangen och drivet, och det har man, kan man få ihop de två sakerna, då brukar man nå någonstans. Vilka vinner National Hockey League? Jag visste hur du skulle ställa frågan, så jag tänkte förbereda mig på den. Men jag säger San Jose då. Det är väl dags för dem. De har ju varit i final för ett par år sedan och man vill och Thornton. Nej, jag tror fasiken, det kan bli dem. Du har ju naturligtvis spelat i Sverige, du har spelat i Schweiz, du har spelat i USA NHL då, och du har spelat i KHL. Ranka hur det är att spela i ligorna. Så uppifrån, ta den där som är lägst först. Du, jag började i Division 2 som 14-åring. Sen gick jag till Division 1. Och sen då, det var i Falun, så gick jag till Färjestad. Och det var för att spela med Lobo och Tommy och Bengt Åke och Rundqvist. Det är fortfarande otroligt minne. Men om jag rankar ligorna så är NHL självklart etta. Både... Och få spela där. Ja, jag menar det, att spela i Ryssland är ju en sak. Va? Det är ju pengarna, ja. Men hela livet i USA. Nej, men alltså, när jag gick till NHL så var ju det... Jag hade en affisch på väggen i mitt pojkrum i Hofors på Börje Salming. Så för mig var det bara... Det skulle bara hända. Och jag tittade på den där varje dag och det var liksom bara det. Så att när jag väl... Så att min första gång jag satt på mig en NHL-tröja, det var stort. NHL-etta, ja, utan tvekan. Nej, det går inte att jämföra. Nej. Tvåa då är det pengarna i KHL eller livet i Schweiz. Men du vet, många inte vet att när jag åkte till Ryssland var det inte KHL. Jag hade en noll garanterad lön, vilket jag kunde bli sparkad vid. Jag var 35 år, hade haft ryggproblem i Karlstad. Jag ville göra ett äventyr. Så jag sa ju upp ett treårskontrakt med Färjestad för att det hade inte kunnat vara någonting. Var det bra lön? Ja, om det gick bra för mig var det bra lön. Men det var ju inte som Tony Mortensen och de som kom efter mig tjänade ju 10 gånger så mycket. Så för mig var det faktiskt upplevelsen. Jag säger att jag trivdes så sjukt bra i KL. Det året vill du inte ha ogjorda? Nej, tvärtom. Där lärde jag mig mycket, bita ihop. Jag brukar säga det, det var ungefär 9 månader lumpen med bra betalt. Bodde på militärförläggning när vi förlorade, var checka in, fick inte gå ut efter 11 på kvällen. 2 stycken på 8 kvadrat, ingen tv, ingen radio. Du vet, flög 8-10 timmar till vissa matcher. Det var bara bita ihop. Och de som inte gjorde det, de fick ju bara dra, va? Schweiz, ett annat, det är också bra betalt. Men jag säger SHL före, för att det är där jag fostrar. Så NHL och sen att få spela i SHL självklart. Men jag var så ung, va? Jag gjorde 4 år, 18, 19, 20, 21. Sen drog jag till USA. Sen när jag kom hem efter alla år utomlands, och då var det ju lite antiklimax eftersom jag började säsongen så jäkla bra. Det här European Trophy vi vann och jag var mer vältränad än någonsin, men sen gick ryggen för mig. Så att det var ju lite så här, så jag har ju inte upplevt SHL riktigt. Man kan ju inte säga att jag spelar som tränare. Ja, som tränare, ja. Men det, då har du ett helt annat. Inte samma sak. Du har helt annat mindset. Inte samma njutning. Nej. Så men när jag säger SHL 2, säger Ryssland 3, jag säger Schweiz 4. Där spelar du i Bern, en jättearena där. Spelar i Bern inför 16:05 varje kväll. Sen var jag lagkapten i Genève 2 år. Det var också, men det var lite oprofessionellt. Det var inte liksom 2 matcher på helgen, sen ska man gå och vänta på matcher och träna lite så där halvlojt och så där. Det var inte min grej riktigt. Du är i bra form. Du tränar bra. Ja, jag är hyfsad. För att vara 45-årig gubbe är väl okej. Okay. Jag tittar på Elite Prospect. Jag tänkte det var nog gamla resultat, men 1,84 och 93 kilo. Då ja. Jag har ju sagt att jag ska ner till 90. Jag trodde att 91 var min matchvikt och det tror jag det var. Jag har ju 91 som målsättning, men vikten är ju inte det viktigaste, utan det är ju hur mycket bra saker man har som sitter fast på kroppen. Jag försöker fokusera på det. Tack så mycket Andreas för det. Tack själv. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center,
Nu är inomhussäsongen igång. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik.